Anders har ju lite hoppa av eller? Ja. Hanna håller sig beredd. Molly då? Ja. Du håller aldrig gått på någon tag. Jag kommer ju på det så fel. Hanna, kan du hoppa? Min ena knä, min andra. Den är ju nere. Där ska vi ge, mamma. Vi har ju fiskemar som styr. Ja. Och då kommer hon att vara dum och rätt. Mm. Det var duktigt. Fyra. Du bara springer mellan barnen och hans. Alltså jag är jättestolt över dig, baby. Eller den är duktig för att filma. Den är grymt duktig för att skapa en pizza. Den hade jag redan. Den hade jag redan.